du kan se Gigantosaurus varje dag på Disney Junior. Men nu är det dags för ännu ett magiskt ögonblick. Dinosaurierna hade kul och lekte dinosaurien säger vid sjön. Ända fram till att Termi hotade att äta upp dem. Rocky försökte rädda dem genom att ljuga om att han är Gigantos chef. Så när Giganto råkade göra precis det han sa trodde alla att han kunde kontrollera Giganto. Och de bad Rocky att sätta upp en show. Vad ska han hitta på? Välkomna allihop till Gigantos show! Ja! Giganto, Rocky säger vakna! Giganto, Rocky säger gå och klia ryggen på det där trädet! Vad hände? Du, Parasaurolophus, se åt Giganto och ge mig det där benet. Annars slänger jag boken i branta berget. Min Gigantopedia! Du, farbror Giganto, skulle du kunna kanske kunna, du vet, ge bort ditt ben? Åh, vem försöker jag lura? Jag är en bluff! Jag har bara låtsats hela tiden. Men alltså, varför har du gjort det, Rocky? Jag ville bara att ni skulle tycka att jag var cool och allt gick överstyr. Men alltså, vi såg... Så där säger han bara. Han ljuger. Nej, det gör jag inte. Jag ska bevisa det. Giganto, Rocky säger, ge raptorna ditt ben. Wow! Benet är vårt! Jag inte berättade sanningen för er på en gång. Kan ni någonsin förlåta mig? Såklart, Rocky. Du kanske inte har magiska krafter, men du vet verkligen om man fixar en show. Hurra! Dinosaurierna fick tillbaka Masos Gigantopedia. Och Rocky fick lära sig den hårda vägen att det inte är coolt att ljuga. Det kan faktiskt göra saker och ting värre. Det är bättre att hålla sig till sanningen. Fortsätt titta för ännu ett magiskt ögonblick. Och du kan se Gigantosaurus på Disney Junior.